Josef Mustafa, nummer 7 Farhad Saleh, nummer 10 Leonardo, nummer 12 Mario, nummer 14 Sison Shidi, nummer 13 Josef Hassim och nummer 16 Taha Simbo. Jag ska filma för tomtgruppen nu. Några finaler. Rannebergen ställer upp enligt följande lagomställning. Nummer 1, Ammar Abbas. Nummer 2, San Akram. Nummer 3, Kevin Jaff. Nummer 4, Arian Farman. Nummer 5, Joab Tesfal. Nummer 6, Mohammed El Ali. Nummer 7, Nabil Akli. Nummer 8, Abdi Ayargi. Nummer 9, Dylan Manmi. Nummer 10, Enoch Tutachson. Och nummer 11, Fauzi Magic Chat. Thank you.
Thank you.
måste vara med. Jag reducerar till 3-2 genom nummer 10, Enoch Tutachson. En minut kvar av denna spännande final. Därför utökar sin ledning till 4-2 genom nummer 14, Sison Chidi. Och där var finalen avgjord, Tomtegruppen, pojkar 0-0. Vi gratulerar Bergsjö IF till slutsegern. Vi tackar Rönnebergen för en stark insats i denna mycket underhållande final. Och nu är det samtliga lag, 1-4, prisutdelning.